Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag är jag och Alexander här och vi ska prata lite om dam-VM och Sverige och Sveriges match mot USA. Och som vi har sett så har USA absolut börjat turneringen på bästa sätt. Där de verkligen besegrat Thailand och Chile och nu väntar alltså Sverige. Precis, och Sverige har ju också vunnit sina matcher, kanske inte lika övertygande. USA vann ju med 13-0 mot Thailand, vi vann med 5-1. Vad tycker du om det? Ja, alltså det finns ju en viss klassskillnad. Och Thailand hade ju verkligen problem med främst USA då, men också Sverige. Men såklart så är USA nog några nivåer bättre än Sverige skulle jag säga. Men såklart så kan också allt hända i 90 minuters fotboll. Precis, och det är ju en match som inte är, det blir inte över för någon av lagen, utan det handlar ju om ettan och tvåan i gruppen. Alltså det är till och med snackat som att USA ska lägga sig i den här matchen mot Sverige. För att det skulle kunna ge dem ett bättre slutspelsträd då, att de skulle kunna undvika att möta Frankrike tills en finalmatch exempelvis. Så att det kan bli en speciell match. Det kanske till och med blir så att inget lag vill vinna matchen, vilket är lite speciellt. Ja, då kommer det verkligen bli en av de värsta fotbollsmatcherna. Det blir alltid det när man ser att det är två lag som vill förlora. Men det är ju alltid farligt det där med att spela på vilka man ska möta. Det tycker jag är fel inställning och jag tror inte USA kommer lägga sig. Men för det gäller ju så att man ska vinna alla sina matcher i ett VM, eller i alla fall alla slutspelsmatcher. Och då ska det inte spela någon roll vilka man möter. Och USA är så pass bra laget. För USA ska det inte spela någon roll om det står Sverige, Tyskland eller Frankrike på andra sidan. Nej, och de har ju en extra nivå i USA, vilket vi har sett tidigt i turneringen. Men har vi inte riktigt satt på proven heller. Och då kan ju Sverige bli lite av det här testet för att se vilken nivå de egentligen håller. För att jag ska inte säga att alla lag kan göra 13 mål på Thailand, men Thailand är ju inte så bra liksom. USA är så pass bra så att de kan ju köra över vem som helst liksom. Men det är en match man ändå ser fram emot. Det ska också bli kul att se vad Sverige och liksom vilken nivå Sverige håller. Liksom, det kommer bli en bra värdematch mot USA. Så får man inte glömma det att Sverige är väldigt duktiga på det defensiva spelet. De har ju, gick ju långt i OS till exempel när de tog silver. Just med tack vare på sitt defensiva spel. Så det är en match som kan passa båda lagen då USA kommer antagligen ha mest bollen av. Och Sverige ligger lite djupare. Ja, så kommer det nog vara. Och det ska också bli intressant att se vilket lag Sverige väljer. För vi har sett nu förbundskaptenen välja lite olika spelare och sådär. Och vissa spelare har fått större förtroende medan andra kanske inte fått lika stort förtroende som vissa vill. Och då tänker jag mest och främst på Madeleine Janogy. Hon har ju tagit chanserna när hon kommit in och gjort två mål. Nu gjorde hon i och för sig inte mål mot Thailand. Men hon var ju viktig, hon hade en del chanser där. Så att det är ju konstigt när hon har kommit in både mot Sydkorea i VM-genrepet och sedan gjorde mål då även mot Chile. Ja, men jag skulle nog vilja se henne starta för jag tycker hon bidrar med något helt annat. Sen har de ju varit inne på det också att man har en startelva och så har man en slutelva. Mm. Och då menar de att hon är en sån pass bra liksom, game changer att hon kan vara till och med mer värd att ha på bänken för att sen kunna komma in och förändra en matchbild och erbjuda något annat för Sveriges landslagsspel då. Och det är något jag kan hålla med om i och för sig. Men jag vet inte hur mycket det liksom spelar roll och vad som är rätt och sådär. Men det är ändå en spelare som jag tycker borde starta. För jag av den uppfattningen av att de bästa spelarna man har ska starta en fotbollsmatch. Och speciellt med hennes tekniska förmågor så är det ju någon. Om det är någon som kan utmana USAs backlinje så borde det vara hon. Ja. Ja, men det är en spelare som sticker ut lite från mängden också. Alltså vi har ju sett de här vanliga traditionella svenska spelarna i landslaget i ett par årtionden tänkte jag nästan säga för att de har varit med väldigt länge. Och det är lite av samma spelare kan jag tycka medan jag tycker att hon, Janogy i det här fallet, erbjuder något helt annat. Och en spelare som kan vara väldigt viktig för Sverige och har varit viktig tidigare är Stina Blackstenius. Jag tror att hon inte har gjort mål på 10 matcher nu i landslaget. Och hon fick ju då inte chansen mot Thailand där det var definitivt ett motstånd som någon av hennes klass ska göra mål mot. Ja, och hon var väl ute och direkt efter matchen pratade om att hon inte fått någon riktig anledning till varför hon inte spelar. Så att alla sådana här orosmoment är ju inget man vill ha i landslaget liksom. Sen kanske man kan förstå också om man inte gjort mål på 10 matcher så om man inte startar så kanske det finns en anledning till det. Men det är ju en spelare som Sverige borde få igång, en spelare som Sverige vill ha igång också. Och som du säger, Thailand hade ju varit väldigt lämpligt liksom, motstånd för att få igång en spelare av hennes kvalitet. Nu får vi se liksom, om hon får förtroende mot USA ändå, vilket jag tror att hon kanske kommer få. Det känns som att han luftar lite nya spelare och sådär. Olivia Skog fick lite minuter exempelvis mot Thailand och så. Så att, det känns som att hon är nog en spelare som kommer användas mycket av senare turneringen och jag tror att det var något de tog i hänsyn inför Thailand och tänkte att det här kan vara en match som
Vi kan vila henne istället, tror jag. Men det blir ju lite konstigt när det är en spelare som haft det tungt i klubblaget och i, ja, då vänt hem till Sverige för att få igång sig själv. Hon har inte riktigt kommit igång med spelet. Att, det är ju ofta så där många anfallare säger det, att det gäller att få in den där ett mål så släpper du liksom. Ja. Och det skulle hon kunna få mot Thailand. Men vi får väl se, hon kanske gör det där målet mot USA eller visar sig att hon kanske kommer in för då från bänken i framtida matcher och avgör. Ja, men absolut. Och hon kan ju absolut höja sig. Och det tror jag att hon vet också. Och jag tror att hon kommer kunna göra det. Sen finns det också andra spelare. Jag tänker på Aslani som fått en del kritik faktiskt från de här första matcherna. Trots att hon har gjort två mål, tror jag. Och det är en till spelare som Sverige har ett... hur ska man säga, ett extra kapital. Mm. Det känns som att Sverige kan få ut ännu mer av henne, precis som Rolfö och alla dessa spelare. Sverige har mer att hämta och det är svårt att liksom redan säga efter två matcher hur det kommer bli och vad som väntar och sådär. Men mot USA, jag tror att den här matchen kommer vara väldigt viktig för Sverige, för att det är en match som inte kommer att avgöra om Sverige vinner VM eller inte. Men det kommer samtidigt vara en väldigt bra värdemätare för Sverige och veta vilken nivå de har nu när de går vidare i turneringen. Sen om man går och tittar på backlinjen och målvakten, så Hedvig Lindahl fick ju lite kritik då för hon släppte in det här målet mot Thailand, den här kontringen på slutet. Mm. Och att hon då hade ett svagt agerande där. Men man får ju kanske tänka på också att hon hade nästan ingenting annat att göra i den matchen. Nej, och det blir ju svårt liksom att inte fått ett enda skott på sig och sen bara sista som händer i matchen, man kanske redan slappna av. Precis. Matchen är nästan över och då kommer de och får till ett bra skott och blir mål liksom. Samtidigt kan jag tycka att det är ju såklart något hon ska rädda. Och det vet ju hon, det är ju hennes stolpe. Mm. Och hon är ju så pass rutinerad så det vet ju hon om också. Och om det är någon som grämmer sig över det så är det säkert hon liksom. Så det är klart att det kan hon göra bättre. Och såklart ska man alltid vara fokuserad på matchen och sådär. Men i den här matchen, hur mycket betyder det egentligen? Inte så mycket. Och om det är någon som grämmer sig av att inte hålla nollan i en match så är väl ändå målvakten själv, tror jag. Och vi vet ju hur bra kvalitet hon har. Alltså hon har ju det i sig och kan spela på flera nivåer högre och det är ju det vi hoppas att vi får se i de här lite större matcherna som USA och framtida matcher i mästerskapet. Men det känns som att Sverige i lag, alltså Lindahl i sig men också alla andra spel kan höja sig en nivå. Och det som är positivt är att man vill inte pika för tidigt heller, för vi var inne på det lite när vi pratade förut om Tyskland ofta här i fotboll att ja, nu i damfotboll också, att Tyskland har inte börjat så bra i turneringen, men de gör ofta inte så bra gruppspel i gruppspelsmatcher, men när de väl kommer till slutspel och ju längre tid turneringen håller på, desto mer kommer man in i det. Och man vill ju pika liksom i slutet av turneringen. Och det är liksom det, att USA var med 13-0 mot Thailand. Det behöver inte vara en fördel för dem. De kanske redan har fått den här adrenalintoppen. Liksom. Mm. Den vill man inte ha redan nu. Nej, precis. Så det är ju någonting som talar för Sverige. Att, det gäller ju att inte USA då blir lite övermodiga. Mm. Att de tror lite för mycket på sig själva. För att även om USA är ett av världens bästa lag på damsidan så... det är fortfarande så att de måste gå in och vinna matcher för att ta sig långt här. Ja, nej men absolut. Och USA, alltså, de är ju väl en nivå över alla andra och det har jag varit inne på förut. Och efter att ha sett de här två matcherna så skulle jag också bara vilja säga att USA känns som favoriter. Mm. Jag var inne på det när jag tippade dam-VM inför nu turneringen, att jag tror på ett europeiskt lag att vinna. Men det känns som att USA, de är bättre än vad jag tror. Det känns som att USA fortfarande är på den här allra högsta nivån och jag tror nog att de är starkast. Alltså, det vi har sett hittills är ju USA starkast. Men sen som du nämnde innan är det ju alltid så vad som helst kan hända på 90 minuter fotboll. Så att, det kan ju gå i hål på USA mot nästan vilket lag som helst om de har sin dag och USA har en dålig dag. Exakt, och det är ju liksom, inte det bästa lag som behöver vinna en turnering nödvändigtvis heller. Så att, som du säger, allt kan hända på 90 minuters fotboll. Speciellt i en VM-turnering där det är så mycket, liksom, mycket annat än bara matchen som avgör matchen. Förstå mig rätt, men alltså, allting kring det, alltså, all den här hypen. Alla förväntningar som byggs och då favoritskapet på USA också behöver inte vara något positivt. En viktig del av svenska spelet som de inte riktigt har fått igång riktigt än är ju Hanna Glas och Magdalena Eriksson, ytterbackarna då, där det finns definitivt fler nivåer att hämta i. Och det kan ju bli en sån där avgörande nyckel i slutspelet och i matchen mot USA. Att om de kommer upp till sin rätta nivå, att det kan bli det som får bägaren att rinna över i Sveriges fördel. Ja, exakt. Och det är såklart två nyckelspelare för Sverige också. Alltså, det är ju två av Sveriges bättre spelare. Och de är ju liksom, spelar med Chelsea och PSG respektive. Så båda är ju utlandsproffs, båda är liksom nyckelspelare i sina klubblag och är duktiga fotbollsspelare. Så att det är ju absolut två spelare som Sverige vet att de kan hämta mer ur också. Och såklart vill man få dem ännu mer involverade. Jag tyckte Hanna Glas var rätt så involverad nu mot Thailand. Kom upp flera gånger i banan, men kanske det där sista liksom beslutsfattandet inte riktigt fanns där.
sånt kommer ju kanske med mer regelbunden speltid nu i turneringen. Ju mer man kommer in i det liksom. Så till slut kommer det nog klaffa för henne och för de andra också. Men vi hoppas ju såklart att det gör det redan mot USA. Ja, precis. Och det du säger att hon gick fram flera gånger mot Thailand. Och det var det jag reagerade lite mot Chile. Att de ofta låg lite för djupt. De gick inte upp framåt. Så det är positivt att de vågar lite mer mot Thailand. Och jag hoppas att de vågar även ta kliv mot de storlagen som USA. Ja, exakt. Och det ger våg också. Man ska inte vara liksom... Visst, man ska ha respekt för USA. De är ju liksom... USA. Men samtidigt, alltså, alla lag kan slå alla. Sverige har hotat USA tidigare och de kan göra det igen. Så att, varför inte gå och besegra USA också? Nej, speciellt ett lag som Sverige har ju den där spetskvaliteten i vissa spelare som Aslani väl nämnt tidigare. Och med sådana spelare så kan vi slå USA på vår dag. Och det var det vi tänkte upp för den här videon. Lämna gärna en gillemarkering om ni uppskattar att vi pratar om dam-VM. Och lämna gärna en kommentar om vad ni tycker om Sveriges insatser hittills. Och vem ni tror kommer vinna mästerskapet. För att det finns många nationer i år och tycker vi sett hittills också. Som kan vara med och utmana om guldet. Och så får ni gärna även prenumerera på kanalen om ni är nya. Så var väl det för denna video. Och såklart kommentera om ni vill att vi ska prata mer om dam-VM såklart. Om det är något ni vill se mer av. Så vi vill bara säga stort tack för att titta på den här videon. Vi ses såklart i nästa video.